Vilken modell tror du beskriver verkligheten bäst? Motivera. Och det är den exponentiella modellen. Så svar. Den exponentiella modellen. Eftersom kaffets temperatur temperatur sjunker snabbast i början, eftersom då är temperaturskillnaden med omgivningen, eller då är temperaturskillnaden med omgivningen som störst. Och det är så här att när saker och ting sjunker i temperatur, så är det så att om temperaturskillnaden mellan det varma området och det kalla området är stort, då kommer ett föremål att sjunka ganska snabbt i temperatur då. Men om föremålen ligger väldigt nära i temperatur, då kommer det här varma föremålet att sjunka i temperatur mycket långsammare. Så därför är det mer troligt att den här exponentiella modellen är den korrekta då, eftersom den sjunker ganska brant från början och så sen blir minskningen mindre, lutningen på den här kurvan blir mindre när det har gått ett antal timmar.